down into the middle of the party, said, hey. Yeah, we were cool, we were happy, they went quiet. Oh, yeah. And began talking about the power of the gospel. Everybody. Yeah, we were cool, we were happy, they went quiet. Ha ha ha.
get away from it all. Sitter på punschfördrande men märker ingenting på den starka brännen. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen. Att sälja ner på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att den slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara nu, men du kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig en ny blankett att fylla in, men det kan inte vara rätt. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt i går. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt, men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig, är det bättre att dråna folk med banker och höga räntor? Vad händer härnäst, då blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas bli släppt, men åklagaren yrkar på fängelse. Så kan du säga mig vad som händer när bankfack och kontanter byter händer? Storfinansen är flyger mellan länder medan jag åker fast för knyta äpplen på flygplatsen när pamparna anländer i höga hattar och guldtänder med kapital investerat i röstlängder för att ha fortsatt makt över fattigdrängen. Ja, detta är det officiella breaket, mina damer och herrar, bröder och systrar. Detta är ögonblicket för er att lyfta fram era stjärtar och visa att ni är människor och skaka dem som om det inte fanns.